Vad gör Noma Mam till en häst som har vunnit så mycket som hon har gjort? Ja, hon hade väldigt lätt för sig och en bra inställning till sitt jobb. Vad sa insatsen idag? Ja, det bekräftar väl bara att det är en jättefin häst. Och, nej, hon kommer säkert att få ett fint år, det tror jag. Om du hade blivit travtränare igen, hade du liksom blivit bättre, tror du, efter dina år som catchdriver? Lär man sig sådana här träningsbitar och detaljer som kusk? Nej, det tror jag inte. Det var ett jävla rakt svar. Ja, men det tror jag inte. Jag vet på vissa grejer kanske att man inte skulle jobba med så mycket begränsade hästar, att man kanske skulle ha mindre hästar och bättre hästar. Det felet gjorde jag som tränare i alla fall, att jag höll på med för begränsade hästar, för det syns ju inte utåt. Även om man gjorde kanske ett bra jobb med ett begränsat material, så man måste vara med på V75 och i årgångsloppen om man ska lyckas som travtränare. Hallå. Tar du hjälp av någon, eller hjälp är väl fel ord, men du har ju sagt att du åker mycket bil med är det Leif eller Sven Berggren? Nej, och Sven har ju varit död som här i ett antal år, så det blir väl lite svårt. Ja, förlåt, Leif, och då har du snackat våldstart med honom, va? Nej, det vet jag inte, men nej, det har vi säkert gjort någon gång, men inte vad jag kan komma ihåg nu. Men tittar du på mycket trav från andra lopp och kollar, nu gör den där kusken så där och tar med sig det ut i banan, eller hur försöker man liksom, jag måste bli bättre på vad då? Tänker man mycket så, analysera själv? Nej, inte mycket ska jag inte säga, men man måste försöka förbättra sig själv. Alla kuskar har sina svagheter, så är det, även de absolut bästa. Så att, det är väl kanske det som man försöker att jobba med, ja, och tänka sig för, att man vill ju hela tiden utvecklas och inte bara, ja, men att det rullar på, utan att man kan utvecklas, för det kan i stort sett alla. Så det är alla kuskar och svagheter, så om vi tar då Erik, Örjan och Björn Goop då, de tre stora, då har du någonting på alla de tre där du vet att där ska man trycka, eller där ska man angripa, eller det där kan de slarva lite med? Nej, de är ju extremt duktiga alla de tre, så att jo, men du kör ju på den nivån ofta. Jo, så är det ju, va? Men de kuskarna har ju extremt lite misstag, och det är kanske deras absolut främsta styrka att de gör så få misstag som de gör. Är det som man gör mycket som kusk när man kanske kör mot lite annorlunda typer av kuskar, att man provocerar fram misstag från de andra mer än att man kör bra själv? Svår fråga, men det behöver inte alltid vara enklare att köra mot men lite mer orutinerade kuskar, om vi säger så, för de kan ofta hitta på saker som du inte hade räknat med, men det står ju vem som kör i programmet, så att det får man ju klura på. Stort grattis till detta. Tack snälla.